Okej, här kommer en viktig film som handlar om att levla. Det är alltså att bli bättre på färdigheter. Det finns 4 färdigheter uppskrivna på karaktärsbladet och varje besvärjelse man har räknas också som en färdighet. Så här finns det en färdighet i isklot och här en färdighet i tystnadens välsignelse. När man använder en färdighet och lyckas slå triss. Nu blev det flow istället, det var jättetrevligt. Men låtsas här nu att vi har slagit triss i 5 år. Slår man triss så har man chans att levla. Och det gör man nämligen om man har, om trissen är högre än ens nuvarande färdighetsvärde. Så säg att magiken här använder tystnadens välsignelse och slår triss i 5 år. Då har magiken levlat. Och får sätta ett kryss här, chop chop. Har nu färdighetsvärde 4. Hade det varit en triss i 3 år däremot, så är det inte högre än vad färdighetsvärdet är, så levlar man inte. Det blir svårare och svårare att levla ju bättre man är i en färdighet. Så, använder du en färdighet och dina egna tärningar visar triss, eller tärningarna visar triss kan man nästan säga, så levlar du om det är högre än färdighetsvärdet. Om du kommer upp i 2 stycken färdigheter med färdighetsvärde 4 eller en med färdighetsvärde 5 så blir du hjälte. Det ska vi se i en annan film vad det innebär. Då händer det lite roliga saker. En sak till, värd att veta. När du slår för förflyttning, vilket man gör varje soluppgång. Det sker ganska ofta. Och du lyckas få en triss. Då levlar du också och då får du välja vilken färdighet du ska levla i. Det måste fortfarande vara så att tärningarna visar högre än färdighetsvärdet. Men du kan då välja en färdighet som du levlar i. Det är ganska bra grej. Och ibland så är det i slutet på spelet kan det till och med vara lättaste sätt att levla på. Sista sättet att levla, det är när du går till de här särskilda platserna. 3 av dem, Soldatskolan, Magiska universitetet och Svärdsmästarens akademi, har speciella möjligheter, speciella handlingar för att levla. Eller försöka levla. Här är referensbladet som hör till spelet. Här kan vi se, vi tar Svärdsmästarens akademi och börjar med. Där finns det en handling som heter Träna enhandsvapen. Då väljer man ett antal fluxkristaller att betala. Och så får du slå 2 tärningar för varje flux du har betalat för att försöka levla. Så om du betalar, säg, 4 stycken fluxkristaller så får du slå 8 tärningar. Nu ska vi se. Om du är krigen och har kommit fram till Svärdsmästarens akademi, här har vi 3, 4, 5, 6, 7, 8. Plockar man tärningar så att det räcker liksom. Och sen försöker man levla i det här fallet då, enhandsvapen. Så får man kolla vad tärningarna visar. 3 stycken 5-or. Förmodligen betyder det att vi har levlat. Till och med 4 5-or. Om det inte har lyckats så kan man ju fortsätta betala en fluxkristall i taget för att slå om en tärning och sånt där om man vill det. Om man, och har fluxkristaller över, det är inte så lätt alltid. Så, du kan levla varje gång du använder en färdighet och slår triss som blir högre än färdighetsvärdet. Varje gång du är ute och går på spelplanen och ditt förflyttningsslag blir en triss så väljer du en färdighet som du levlar i. Måste fortfarande vara så att tärningarna visar högre än färdighetsvärdet. Och så finns det Soldatskolan. Här tränar du avståndsvapen eller tvåhandsvapen. Magiska universitetet, här tränar du besvärjelser. Och Svärdsmästarens akademi, här tränar du enhandsvapen. Så betalar du fluxkristaller för att träna och då kan du slå massor med tärningar på en gång för att försöka levla. Så går det till. Vi ses i nästa video.